Ja, man kan gå och man kan cykla tillsammans och man kan gympa tillsammans. Med kåpen kan man gympa också och nu har vi också cykling. Man kan cykla. Simhallen, där kan man simma tillsammans och man kan gå på spinning och lite gruppträning är det sen. Från jobbet går vi runda runt kryssbordet nästan varje dag. Någonting som är bra då för att komma igång, det är ju promenaderna runt simhallen där med motionslinjen inför världens barnloppet den 4 oktober.